Eva, jag kan inte svara. Lämna ett meddelande efter pipet. Ha en bra dag. Audition and I was a nervous wreck. I was trying my best to look confident and graceful. 6 weeks of training and now this is it. I'm so nervous, I don't know what to do. It's crowded in here. So many people. I can't believe it. Hi! How are you doing? Fine. Oh, that's great. So, what do you think? Well, I just checked it out. The competition is pretty thick. How are you feeling? Practice for 6 weeks. And now this. I'm just really, really disappointed.
Tobias heter jag. Hej, jag ringer från teleringen. Hur är läget? Allt bra? Nej, men vad kul! Du, jag vill bara kolla en grej med dig. Vad har du för teleoperatör för tillfället? God kväll. En 4-årig pojke hittades på onsdagskvällen i en lägenhet tillsammans med sin döda mamma. Den ensamstående mamman dog någon gång under påskhelgen, uppger polisen, som inte misstänker något brott bakom dödsfallet. Barnet uppges må förhållandevis väl. De sociala myndigheterna kommer nu att ta hand om pojken. Antalet anmälningar till Försäkringskassan om vård av sjukt barn har minskat dramatiskt. Men det är bara de strängare reglerna. Efter problemen i den amerikanska...